Hej, välkomna. Idag hade vi tänkt i dagens avsnitt prata om just styrkurvan, även kallad värmekurva. Jag tänker att vi har ju proffset med oss idag igen, Kristoffer. Hej. Tjena. Ja. Jag tänkte, ska vi gå ner och du får visa oss vad man kan tänkas göras ifall man har det för varmt eller för kallt i huset? Absolut, mm. Kan vi hitta på. Perfekt, följ med. Ja. Okej, Kristoffer. Nu har vi väl äntligen kommit in. Så nu vill jag att du jättegärna berätta för oss då, vad ska vi göra idag? Vi ska titta på en styrkurva och vad som händer när man pillar på den. Styrkurva, är det samma sak som värmekurva? Just det, samma sak. Ja. Varför är det så att man just vill justera en styrkurva? Styrkurvan är den som bestämmer hur varmt man har i lägenheten. Det är fastigheten. Okay. Regleringen har två saker. Den känner av utomhustemperaturen och den känner av framledningstemperaturen, hur varmt det går fram till radiatorerna. Och sen så använder den de två indataerna och styr efter kurvan då för att bestämma hur mycket du ska köra fram till elementen, temperaturen. Och vad exakt händer när man ändrar på kurvan? Ja. Om man tar en äldre reglering kan man börja med att man kan justera lutningen på kurvan. Mm. Och när man justerar lutningen på kurvan så kan man få det antingen varmare inomhus vid olika temperaturer och eller så kan man få det kallare. Och sen kan man även göra en parallellförskjutning. Varför man använder en parallellförskjutning är att om man har justerat kurvan lite för brant eller lite för mycket så får man ju justera om den så att man får en jämn temperatur inomhus oberoende av utomhustemperaturen. Men på den äldre regleringen när man ändrar lutningen så kan man hamna när den är flat inomhus så kan den bli antingen för hög eller för kall. Mm. Och då vill man inte ändra på lutningen på kurvan utan då vill man justera hela den kurvan till den kurvan upp eller ner men inte ändra lutningen på den. Då använder man en parallellförskjutning. Hur mycket påverkar framledningstemperaturen inomhustemperaturen? Ja, det finns en tumregel att 3 grader på framledningen är ungefär 1 grad inomhus. Så att om du har 22 grader inomhus men du vill ha 21 grader och du har ändå en relativt flat inomhustemperatur så kan du förskjuta kurvan ner 3 grader. Då borde du sänka inomhustemperaturen med ungefär 1 grad över hela utomhustemperaturen. Det är jättebra att veta för att vi säger ju också att för varje grad man kan sänka inomhustemperaturen på så sparar man någonstans mellan 5-6%. Stämmer det? Det stämmer alldeles utmärkt. Mm. Det är jättebra. Då kan man, ja, det är bra förtjänst där också på förbrukningen. Absolut. Men jag tänker så här, nog om teoretiska. Kan du visa oss nu exakt vad det innebär det vi har pratat om och kan du visa det på den här fjärrvärmecentralen? Absolut. Mm. Här har vi då en relativt modern reglering med mycket fina möjligheter att justera kurvorna. Just det. Meny. Inställningar. Framledningstemperaturerna. Får jag fråga, nu är det ingen kod på den här, men det finns de som har lite koder. Var kan man oftast finna det? Kan man finna det i någon term eller någon design? Ja, det kan vara lite olika. Oftast så står det i manualen. Ah, okay. Och där är grundinställningarna och det kan vara allt ifrån 4.1, 4.3, 1.2, 4 och lite sådana saker. Okay. Om man inte har ändrat själv. Vilket händer ibland om man inte kommer ihåg koden eller så, då får man ta kontakt med tillverkaren för att de ska kunna låsa upp den åt dem. Okay. Men annars så finns det säkert en inställning man vill logga in som admin, så står det oftast i manualen. Mm. Okay. Då ska vi se, framledningstemperatur, värmekurva, yes. Ja. Här har vi då, det nu är en inställd värmekurva, den är inställd på 1,2. Det beskriver ju då lutningen på kurvan. Vi går in här. Här ser vi då ut i kurvan och så här nere kan vi ju då se utomhustemperaturen. Perfekt. Den går ju från detta fallet minus 50 upp till 15 grader. Mm. Och sen har man ju då från 10 grader upp till 80 grader.
Just det, och det är framledningstemperaturen som är upp till... I axeln, absolut. Ja. Mm. Och kan jag visa här. Här kan vi höja lutningen på kurvan. Att vi gör en brantare kurva. Så att om du höjer det här, vilket betyder då att då blir det varmare. För nu ser jag att du har gjort just den här brytpunkten vid minus 15. Mm. Du har höjt den kurvan, betyder att det blir varmare då vid den temperaturen. Är det så man ska tänka? Ja, det här bestämmer ju framledningen vid den utomhustemperaturen. Det är den här kurvan som ni kommer att styra efter då. Okay. Så att om vi har den här kurvan så kollar vi på minus 15. Ja. Så kommer ju den då att skicka ut 60 grader till radiatorn. Yes. Om vi höjer upp den till kanske 1,3. Ja. Då kan vi gå ner på 15 igen. Nu ser jag att nu skickar den ut 70 grader. Ja. Och den kommer ju luta kurvan som ni ser så här. Så skulle vi ändra den nu, då gick ju den upp med 10 grader. Mm. Då skulle man kanske kunna säga att det är någonstans 2,5 grader som ändras i huset. Ja, 2,5-3 grader inomhus. Mm. Mm. Stämmer då. På en sån här modern reglering så kan man även, behöver man inte bara justera lutningen på kurvan eller parallellförskjutning. Här kan man även gå in och justera varje brytpunkt för sig. Är det någon regel på hur många brytpunkter man ska ha, eller säger man 15, 20 eller hur många brytpunkter ska man ha? Regel brukar räcka gott och väl med typ 5 brytpunkter. 5, okej. Okay. Mm. Gott och väl. Man kan ofta en del av fler, och ju fler man har desto noggrannare kan man göra, men 5 är. Mm. Är det här en typisk nog? Stockholmskurva? Det här är en typisk kurva. Det är väldigt olika beroende. Man kan inte säga Stockholmskurva. Det är beroende på vad man har för sekundärsystem. Alltså. Ah, okay. Hur det är dimensionerat. Okay. Här är de olika brytpunkterna. Och i en samordnär reglering kan man ju höja och sänka de här lite som man vill. Då. Så vi kan gå in på minus 5 och då kan jag flytta upp den. Oh. Och göra massa roliga saker. Om man vill det. Kanske man inte... ska jag göra kanske riktigt. Men, ja. Så det här kallas då för knickpunkter. Ja. Och då kan man flytta runt dit och göra samma bild. Min tanke då när du precis visade den här höjningen och sänkningen vid en viss temperatur. Vi pratade ju om någonting som heter höstknölen. Ja. Är det någonting du rekommenderar att man ska göra då? För att jag vet att höstknölen är ju oftast vid plus 5 och 0 ute. Är det någonting man kan rekommendera att göra? Om man upplever att man har det väldigt kallt just runt om temperaturerna, vilket är ett litet vanligt problem då, att man upplever att det känns väldigt kallt, så kan man gå in på en sån här reglering, så kan man gå in på runt nollan och runt femman och höja upp lite här då, kanske 3 grader ungefär, för att man ska få en lite högre temperatur inomhus så att det upplevs bättre komfort. Då. Yes. Och höjer man upp 3 grader på framledningstemperaturen så är det 1 grad troligtvis inomhus. Exakt. Och det är ungefär 6% av förbrukningen som ökar då. Absolut. Så just när man har den här utomhustemperaturen får man ju en liten högre förbrukning. Men det behöver ju inte betyda att det är så, de temperaturerna ett helt år. Nej. Utan det är ju just under den veckan som det blir, eller de 2 veckorna som det är varmt. Det är under den tiden på året. Ja. Höst och år. Tack Kristoffer, det var jättebra förklarat. Jag tycker att vi har ju fått en väldigt ingående nu förklarat vad vi kan göra med styrkurvan. Men såklart så har jag inte fler frågor. Vad kan man göra ifall man behöver hjälp? Det här kanske blir lite övermäktigt för en lekman. Ja, man kan alltid ringa till oss och fråga om hjälp så kan vi förklara lite. Mm. Och om man absolut vill så kan vi komma ut och hjälpa på plats också. Ja, det är jättebra att veta. Vad kan man inte justera med hjälp av värmekurvan? Det man inte kan justera med hjälp av värmekurvan är individuella lägenheter eller individuella fastigheter. Okej. Okay. Fjärrvärmecentralen kör ju ut den temperatur som man bestämmer här nu. Yes. Den kan då inte justera att han ska ha 50 grader till en lägenhet och 45 till en annan. Det är ett samtal.
Betyder det då att om en lägenhet har ett problem där de har 19 grader medan resterande av huset har 23 grader? Betyder det att just den lägenheten har ett problem i just framledningen eller är det elementen som är trasiga? Eller? Om det är en av lägenheterna, till exempel i bostadsrättsföreningen, då skulle man börja felsöka i den lägenheten. Kolla alla radiatorer och termostater och kolla att inte de satt någonstans där. Mm. Men däremot om det skulle vara till 19 grader i en, det är 23 grader i några, och så några fler som har 19, det här är utspritt lite i fastigheten. Mm. Då pratar vi om en injustering som behöver göras. En injustering? Ja. Och vad innebär en injustering? Eller vet du vad, det där skulle kunna vara någonting som vi kan diskutera i nästa avsnitt. Ja, vad tycker du? Det tycker jag låter jättebra. Det är ett spännande och kul ämne att prata om. Ja, absolut. För det kan ju vara en rätt stor arbete som behövs göras. Jag vet att det är två gånger som man kräver två besök. En gång på våren, en gång på hösten när det börjar bli kallt ute. Absolut. Så att, ja, men det är jättebra. Ja, vi tar det med oss och hoppas att vi kan filma det också. När på året skulle du säga är den bästa tiden då lämpligast att göra de här inställningarna? Ja, man kan ju ställa in när man vill, men problemet om man ställer in när det inte finns en värmelast, när det är varmt ute. För man får inte reda på resultatet förrän det blir kallt ute. Och när du säger varmelast, vad menar du då? Värmelast, ja, när det är kallt ute, att man har ett behov i huset. Just det. När fjärrvärmecentralen är avstängd. Mm. Så det är bättre att göra det när det finns. Mm. Jättebra. Men tack så mycket Kristoffer, jättekul att få göra det här med dig än en gång. Jag vill också passa på att tacka vår bostadsrättsförening som har gett oss möjlighet att få spela in där hos dem. Och vi ses snart igen, eller hur? Ja, det hoppas jag. Ja, perfekt. Tack så mycket. Tack så jättemycket.